Det här är en lång lista, även om det är ännu fler namn på det här minnet, som kräver att taket i arbetslöshetsförsäkringen ska höjas. Det är uruselt idag. Mindre än var tionde som jobbar heltid kommer att få 80% av sin lön om man blir arbetslös. Och det är trots att det är just det försäkringen utlovar.